Sist nås vi av nyheterna att duon Judit och Judit lägger ner sitt 10 megabits bredband. Varför lägger ni ner? Vi tröttnade på att det gick så långsamt. Vi kände att vi vill erbjuda våra kunder något mer. Så sanningen är att vi lägger inte ner. Vi kommer tillbaka med något mycket bättre. Let's see.